och modell vandrar hem. Åland, Mariehamn. Här bor vi. Något åt det hållet. Tyvärr så har jag ingen toalett att bjuda på, men... Nej. Jag har mugg som mugg, men det får vara så. Och här är utsikten. Man ser havet och man hör kluckandet. We'll be right back.
kör lite allsång. Jag säger ett ord och så hänger ni på. Är ni med? Homosexuell pappa har han. Jävla applåd! Han har homosexuell pappa. Hur fan är det då till? Oh, oj! Duktigt, kan du det själv? Kan du säga siffran mellan 1 och 10? Fan, du ska kunna bli polis. Kan jävla duktig snubbe, det är sant. Nej, nu ska vi göra... Ni alltså, nu ska ni få premiären. Jag ska köra en låt som heter Ölåten. Och jag har aldrig sjungit den förut. Bara på skiva. Nu ska vi se om det funkar. Är ni med då, gammal? Är ni med? Stora idoler, sen gammalt, Eddie Meduza!
Men har du varit den jävla kuksuren? Har ni runkat era kukar i veckan? Ja, då förstår jag att ni är ute efter lite brudar här. Men vi får se om de ställer upp och knullar med er. Annars får ni sitta och runka i en Volvo, era jävlar.